Torsken har sedan 30 år avsevärt minskat i Östersjön. Det råder enighet om att människan har ett stort ansvar i detta. För att se om vi kan hjälpa till att återställa det människan förorsakat försöker vi nu efterlikna naturen i laboratoriemiljö. Detta äger rum på forskningsstationen i Ar på norra Gotland i det 5-åriga projektet RECOD. Det vi ska försöka göra här nu, det är att vi ska försöka ta fram ägg och larver från torsken i Östersjön, vildfångad torsk i Östersjön. Och när larverna är 5 till 6 dagar gamla så ska vi sätta ut dem på ett antal utvalda platser i Östersjön där vi tror att förutsättningarna för att larverna ska överleva finns och är hyggligt goda. Det är i korta drag det vi ska göra. Så vildfångad torsk från Östersjön ska leka spontant på stationen, producera ägg och larver som vi sen ska ta hand om och frakta ut till de här olika utsättningsplatserna. Nu är vi inne i den här nya delen på den här stationen. Det som är ett stort kylrum egentligen. Så att det här kommer vara nedkylt till ungefär 7 grader. Det är en temperatur som förekommer på de platser där torsken normalt leker i Östersjön. Så att vi vill försöka efterlikna de naturliga förhållandena så mycket som möjligt. Torsken här i Östersjön, i det vatten som vi tar in till stationen direkt från Östersjön, det håller alldeles för låg salthalt för att reproduktionen ska fungera eller befruktningen av äggen ska fungera. Och det gör att vi måste salta upp vattnet för att vi ska kunna nå de salthalter där torsken kan befrukta sina ägg. Och också att äggen ska kunna flyta upp till ytan så vi ska kunna samla in dem. Så den här bassängen den kommer vi salta upp till ungefär 17 promille. Normalt har vi här utanför Gotland ungefär 7 promille, vilket alltså är för lågt. Vi flyttar över äggen i de här svarta systemen, de här behållarna. Och här ska de utvecklas vidare till larver. Och då tar det cirka 12 dagar innan de här äggen kläcker. Och då är tanken att de ganska omgående ska flyttas från stationen och ut till olika platser i Östersjön. De utsättningsplatser som man valt är Kappelshamnsviken nära forskningsstationen, Tvären nordost om Nyköping och Baggensfjärden i Stockholms skärgård. Platser som är geografiskt avgränsade för att lättare återfinna torsken. Men vilka är då de största utmaningarna i projektet? Det jag själv tror är den största utmaningen, det är att hitta de här fiskarna igen på de platser där vi sätter ut dem. Dels att de naturligtvis måste överleva, de som vi sätter ut, några av dem i alla fall. Alla kommer inte göra det för vi ska ut med miljontals. Men, så att många kommer naturligt att dö, det är liksom helt givet att så sker i naturen också. Men sen ska vi dessutom hitta de här och kunna härleda dem till våra utsättningar. Jag tror att det känns ju större på något sätt än att vi ska kunna komma fram här på labbet och producera mycket ägg och larver. Men nästa steg i det här kommer bli en större utmaning tror jag. Att lyckas med hela kedjan, jag är ju optimist, jag tror ju att 60, 70, 80% kanske. Med de förhoppningarna lämnar vi Ar för att återkomma 3 månader senare. Det har visat sig att efterlikna naturen inte är så lätt som man trott. Här är våra lekbassänger då, där fiskarna numera går. Och det dröjde ju väldigt länge, för länge innan vi kunde flytta över fisken hit. Och därför så fick vi inte någon bra lek i år på grund av att vi hade för höga temperaturer helt enkelt. Det vatten som vi tar in i stationen och som vi sen utnyttjar i våra lekbassänger har ju vissa tider hållit en väldigt hög temperatur. Sen måste vi kyla ner det där vattnet till 7-8 grader som vi vill ligga på ungefär för att torsken ska ha bra förutsättningar under leken. Så har det kanske legat på 12-13 grader och det är ju för högt alltså utifrån våra önskemål. Så att nu kommer vi försöka genomföra en del åtgärder under året till nästa säsong som innebär då att vi ska kunna pressa ner temperaturen ytterligare i lekbassängerna.
För det måste vi göra. Vi har ju förlorat lite tid. Vi hade ju planerat att vi skulle kunna göra en del, till och med utsättningar redan i år. Men det har vi inte lyckats med på grund av det här. Vi har ju sett att fisken har lekt och vi har också kunnat hova ägg så att de leker spontant i den här miljön. Det har vi konstaterat. Men för att kvaliteten på äggen ska bli bra så behöver vi få ner temperaturen ytterligare. Det är tråkigt att vi inte har kunnat göra mer, för det hade vi ju hoppats naturligtvis. Samtidigt så måste man vara lite realistisk också. Det här är helt nytt och det är helt nya erfarenheter som vi stöter på. Vi hade kanske inte räknat med det här, men vi kommer att lösa det här under hösten och vintern här så att vi är redo till nästa år. Men det är klart att vi hade hoppats på att kunna göra några utsättningar under sommaren. Nu blev det inte så. Men det får vi ta igen nästa år. Ja, RECOD-projektet har ytterligare 3 år på sig att lyckas föda upp larver för utsättningar. Och för det behövs det ny torsk. Ja, nu kommer fisken som vi ska ha till experimenten nästa år här. De här är från södra delen av Östersjön, i östra beståndet, öster om Bornholm. Oj, vad små de var. De var enormt små. Det blir bra. Nu ska de här vara här till maj-juni när de ska börja leka i våra lekbassänger här inne. Förhoppningsvis.